foto, quero ver onde eu ligar. Pekka Tuskula. Vad heter du på dig? Ännu mer. Vad heter du? Vem är med i den här gnetet? Vad heter din kompis? Jag heter Stuttgart. Får du binda fast hunden någonstans? Men hund, om jag går fram till dig nu, kommer hunden vara snäll mot mig tror du? Nej. Det kommer inte vara. Vi uppföljer det så att du står och still. Jag lovar. När vi är klara så slänger vi in hunden på toaletten. Okej? Okay? Stänger dörren.